Hallå, hallå, nu är jag tillbaka. Okej, jag har gjort klart det, men det har varit en liten låt. Jag gjorde den. Japp. Här har ni den. Jag har gjort lite här. Yeah. Så, jag har gjort lite lite melodier. Höll på lite. Så, lyssna då. Här är basen, Val. Jag la till. Jag gillar ju basen först. Så är det här basen. Ja, jag ändrar lite på den här. Yes, kolla, vänta. Ja, jo, det ser bra ut. Ja, det är basen då. Sen har jag gjort en clap. Yeah, så låter den då, va? Ja. Sen har jag melodin här då. Melodin här. På andra videon hörde ni i alla fall. Ja, men sen har jag lagt till tre stycken till där. Vi kan ju börja med basen. Här hör ni den. Ja, så där låter den i alla fall. Sen har jag gjort en till lite ljusare. Sen har jag en till också. Ja, så här ser det ut i alla fall. Ja, där har vi en till. Här är lite mer snabbare. För om man tar bort det här då, låter det inte lika. Nej, det gör ju inte det. Vänta, jag ska ju så här. Vilken var det jag in på? Ja, det var den här. Nej, det var det. Oh, det var det. Oj, det var ju basen. Ja, det skiter jag. Ja, det är basen. Ja, det var den här. Den här gick bra. Nej. Jag vet inte. Här var det. Ja. Ska bara kolla. Stopp det. Där ska vi så. Så. Ja. När man tar bort de här låter det bara så här. Där. Där ska vi också bort. Ja, och om man lägger till de här som jag har gjort här. Så och så. Där behöver vi inte. Där, där. Sådär. Här kan vi lägga till den, tror jag. Då blir det låter så här. Ja, just det, jag glömde bort den där. Oj, jag högt där. Det är lite roligt sånt där alltså. Ja. Hallå, nu dog väl micken också. Ja. Eller, vänta. Nej, det dog inte. Ja, den är rolig. Ja. Jag tänkte dra på, men det kanske laggar. Så jag måste ändra det snart. Hopp, så vi kan ju köra på låten. Jag ska bara höra om det laggar. Så kör vi. Fan vad, vänta, lågt det var. Som jag som sänkt. Ja, det var jag som hade sänkt på volymen här. Ja, ska vi lyssna om det laggar eller inte. Då kör vi. Ja, vad fan är det här? Jo. Så det här låter min melodilåta som jag gjort nyligen. Den ska vi spara, tycker jag. Och ja, vad ska vi döpa den till då? Vad tycker ni? Som jag brukar ha, Niklas MR 12 tar vi skrivbordet alltså. Ja, så hörs vi då, tycker jag. Så hej då.